Kul att vara tillbaka. Arbetsveckan är slut. Men jag måste varna, om du är på en AV just nu, gå hem! Sveriges egen glädjedödare Anders Tegnell avråder från AV. Vill han stoppa smitta eller vill han stoppa glädje? Han vill stoppa båda. Synd bara att han inte stoppade den här mannen. En av Sveriges mest kända skoldebattörer, Hamid Safar, också känd som rektor Hamid, skrev under flera år hatiska inlägg mot judar och homosexuella på sociala medier under pseudonym. Japp. Yep. Från hyllad förortsrektor till utslängd och arbetslös nätroll på 20 minuter. Han har blivit av med uppdraget som barn- och utbildningschef i Mullsjö kommun. Han har åkt ur Moderaternas integrationskommission. Han har förlorat skribentuppdraget i Göteborgsposten. Och så skulle han ha varit med i På spåret. Men nu ska han tas bort från säsongen fast att alla hans avsnitt redan är inspelade. Men värst av allt, artikeln om honom har blivit petad från Aftonbladets mest lästa. Av artikeln Vännernas oro efter Bonde söker fru Pelles viktras. Deppigt. Det är deppigt. Och en sak är lite skum här. På spåret redaktionen borde väl ha anat någonting. Att något inte stämde. Om inte annat när de tittade på sin egen trailer för programmet. Hamid är lärare. Han blev årets svensk 2018. Jag vet vem Hamid är. Tack. Det är också roligt att det enda som kan göra Fredrik Lindström rädd är en vuxen kvinna. Hamids På spåret lagkamrat var alltså Frida Boysen. Hon är trolljägare. Och ändå så satt de där vecka efter vecka, hud mot hud. Hon märkte ingenting. Ingenting. Det fanns tecken, Frida. Det fanns tecken. Göteborg är så goa och glada, men vad säger du, Hamid? Vi är ju två kobror egentligen. Jag tror också det. Jag tror att vi hugger när man minst anar det. Sveriges sämsta trolljägare. Hon borde ha dragit redan på 10 poäng. Vart är vi på väg? Tut tut, judehat. Hur kunde ingen ana något? Han säger ju själv att han är en kobra. Han kastar ju exakt samma skuggbild som Shrek om man lyser på honom. Men framförallt har han blivit årets svensk. Och det är den största varningssignalen som finns. Kolla bara nämligen vilka som har fått den utmärkelsen tidigare. Refaat El-Sayed, Hans Holmér, Ludmilla Engqvist och Ebbe Carlsson. Årets svenskar. Och 2019 gav de det till Svenska Nyheters alldeles egna Jens Ganman. Väldigt oroväckande, Jens. Väldigt oroväckande.